Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. Dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så att vi ska göra ännu en video där bara får loota någonting specifikt. Denna gången får jag bara loota ziplines. Ni vet de här linbanorna som man åker mellan från torn till torn som finns typ ute vid Dirty Docks. Det är de enda vapna som jag får loota. Eller vapna som jag får använda för bara komma från ziplinesen. Så jag får ta heals och andra grejer från andra ställen. Men gillar ni det jag gör, tumme upp videon, subscriba, använd creator code kebab i itemshopen. Så hörs vi i nästa video. Peace out, vi ses, hi. Hur ska vi matcha hon här? Den kanske. Vad tyckte ni om den? Den passar väl? Jäklar vad snygg. Den var riktigt snygg. Passar den med? Är det så vi ska signa upp hon här? Vi tar den. Jag får bara luta linbanorna. Eller vad heter det? Heter det ens linbanor? Mina vapen jag tror får bara komma från linbanor. Det har jag tänkt göra nu under lång tid. Ziplines heter det, precis. Ja, just det. Och grejen är, det finns ju ziplines i hela denna staden. Men det räknas ju inte som min zipline. De enda ziplines som finns just nu, det är väl... Är inte det de? Den. Och den. Det är de ställena jag får luta, antar jag. Eller? Har jag fel? Finns det någon mer? Nej, finns kanske inte ens någon mer. Ja, det är någon av dem jag flutar då. Det här är ju rip. Shields och sånt får jag ju luta överallt, okej? Okay? Ja, det här är ju rip. Finns det ens vapen på dem? Har ni någonsin sett ett enda vapen på någon sån här? Jag menar, har ni någon gång sett en lila skarre där? Eller en guldig skarre? Eller en guldig pum? Eller en minigun? Eller en guldig flintnock? Eller en heavy sniper? Nej, det har ju aldrig hänt. Ah, finns det chest på de här? Var finns det en chest då? Okej, okay, vi börjar strongt med makeshift. Det finns alltså en chest på någon av dem, okej? Okay. Men frågan är nu, får jag upgrada? Jag tycker det är fusk. Men jag tänker att det ligger bara att jag frågade. Jag tycker det är too fuskigt. Alltså, grejen är så här. Jag har sagt det innan, men om jag bara lootar en viss grej så blir det ju inte den looten om jag får upgrada. Det är ju skillnad om man kör skinsen bestämmer. Ja, här är ju, vad fan, här är massa loot. Det är loot här uppe med. Vänta, hur kommer jag ens upp här utan mät? Går detta ens? Ska detta ens gå allihopa? Jag har väl med klart det någon gång. Ah, där är ju en! What? Det kan väl inte bara vara jag som missar den? Ärligt. Det finns ju inte en chans i världen att jag var den enda som missar den. Och vill ens ha här. En grön bow känns lite sådär att ha, va? Vi drar vidare. Getchbur. Vill jag inte ha. Den kan jag ta. Och by the way allihopa. Vad tycker ni om min skin combo? Det är dagens fråga. Denna skin combo. Från skala 1-10. Alltså det är blandat med lite svett och lite mera svett. Oh nice. Ja, här har vi mina vapen jag får använda. Det är detta. Denna inventorien, det är den jag får ha. Slänger jag upp mina nades så får jag inte ta upp andra nades. Så det är just de här 6 nades jag får använda. Dock så får jag ju loota låda här för att ta upp shields. Det är okej. Okay. Och mats. Men under inga omständigheter får jag byta vapen. Nu ska jag gå och döda någon. Påminner detta om Annie? Är detta ett anime skin? Vi har någon här nere. Hur ska jag döda han igen? Är det dags för Kobe? Nej, han ska inte få dra. Ja, men fy fan vad fel. Vi tar den. Han har mats. Wow, okej. Okay. Chilla. Har jag inga mats? Nej, jag har inga mats. Jag har inga mats, jag har noll mats. Han är cracked. Jag hade inga skott heller. Hade ju fan inga skott. Kör vi här igen. Var inte den superbössan. Kolla han. Varför ska han gå här? En jäkla fishstick. Ja. Fan vill du? Död. Så. Easy peasy. Den slänger vi. Visst tar man hellre en grå sån här än en grön sån. De där primal shotgunsen är verkligen totally worthless. Eller hur? Det kan inte bara vara jag. Oh, där har vi den. Tackar. Och där har vi lite sånt. Lite nades. Tackar, tackar. Alltså det dryga med denna challengen är att gå och loota. Här har vi en. Vill jag ens ta han? Har jag mats till att ta honom? Nej, jag måste gå och döda han. Jag har inga mats. Men jag vill visa min värdighet. Han har ingen shield. Alltså kolla. Alltså man får ju sikta lite utanför för att träffa honom. Kör på. Wow! Jesus!
Ja, då är vi här på ziplinesen igen då. Det tar en jäkla tid att luta de här ziplinesen. Vad fan, är detta bort? Trilla ner. Nej, det är en backpad. Wow, okej. Nu är ju frågan. Lutade han här de här grejerna från ziplinesen? Tycker vi det? Tror vi det? Alltså, är det legit att jag tar upp detta? Ni får avgöra allihopa. Jag antar, hur skulle han... Det måste ju vara från zip. Vi tar upp det och så kollar vi här borta om de är lutade. I så fall var det ju därifrån. Jag menar, hur skulle han annars kommit upp här? Det är ju inte byggt någonstans. Han måste ha landat och gjort samma sak som mig. Så att det är nog legit. Oh, den tar vi. Nice. De tar vi med. De här vapnen som jag lutade innan var ju från lådorna på den där i mitten. För där var ju två stycken. Och där har vi en annan AR. Så... Missade jag lama? Ja, ah, det är en lama! Varför sa han inget? Fan, det måste ni säga allihopa. Den där kan man inte bygga. Lama, lama, lama. Då tar jag denna för movement. Nej, så här gör vi så. Okej, den här impulsen är för movement. Den här bowen. Får jag upgrada en bow till impulsbow? Det lär jag ju få, eller hur? Så länge jag inte använder det som vapen. Vad fan gör det? Han där. Kolla nu här. Shit attack. Shit attacks 2.0. Jag ska dra han i sketan. Okej, så jag får upgrada till en movement. Men får jag göra skada då med min bow? Om jag upgradar den till en impulse bow. Alltså, får jag träffa någon med den? Nej, nej. Jag menar, jag fick ju ändå en bow från en sån där. Men det kanske blir lite fusk i och med att jag upgradar den. Nej, men ni får välja. Denna bowen fick jag ju från en line. Men jag upgradar ju den. Men får jag göra direkt damage med denna? Du får. Är det bara för att jag hittade bowen där uppe som jag får det? Ja, men att jag sköt han med den gröna bowen var ju lugnt. För bowen hittade jag ju uppe på en sån. Okej, så jag får. Enligt min... Ser ni detta på YouTube? Enligt min stream så får jag hitta folk... Med denna direkt på dem. Eftersom jag hittade en bow uppe där. Även om jag inte får upp. Jag fick ju inte upgrada. Nej, nu drar vi vidare. Nu ska jag vinna. Nu ska jag vinna. Jag ser en feting. Ja, jag har ju massa mats med. Det här är skitbra. Let's go. Kör någon challenge. Yep. Bara luta ziplines. Alltså, det här kan ju vara den bästa looten jag kan någonsin. Vi säger att jag dör denna rundan. Detta är nog den bästa looten jag någonsin kommer få på denna challengen. I'm not gonna lie. Jag tror inte ens jag kan få bättre. Här har vi en. Upp till bevis. Han tror fortfarande jag är i bilen. Han har inte sett mig. Han tror jag är i bilen. Åh, fan. Fan. Han är cracked. Det är en dynamo, eller vad är det? Ingen dynamo. Det var något annat skit. En elf. Skitsamma. Elfen är död. Den får jag ta. First blood. För denna rundan. Nej, fan. Jag har ju 3 kills. Va? Där har jag fått de 3 killsen. Har jag ens inte märkt att jag har fått 3 kills? Vilka har jag fått? Eller vad har jag gjort? Och då har de gjort... Fick jag 2 bots. Jag har redan glömt att jag har dödat 3 pers. Eller 2... Oh, här är jag igen. Vad är det för någon? Vi timmar. Teaming. Jag ska lura han. Detta är något hus. Han gör ju någon YouTube-video. Hallå? Nej, han vill inte teama. Så, död. Dead. Alltså, det skinnet är ganska coolt som han hade ändå. Jag fattar inte vad det är ifrån. Ville han tanka min bil? Var det det han ville göra? Jag ville ju vara schysst mot han ju. 180 damage. Och nu då? Vad ska han här göra? Var är han? Där är han. Åh. Inte ens rättvist.
Okej. Oj. Varför dödade du han? Men jag ville ju inte döda han. Jag gick ju hög mot honom. Alltså det är sån timing. Geet. Det är sån timing. Har jag match detta? Det har jag typ inte. Oh, han är cracked. Han är cracked. Alltså det är sån otur. Det är sån jäkla otur. Oj. Oj. Fan. Jag tror att jag tar denna nu, please. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jag har inga mats. Jag har ju inga mats. Please. Jag har typ inga mats. Jag har typ inga mats. Hur länge ska han jaga mig? Hur länge ska han jaga mig? Fan med! Han fortsätter jaga mig. Spring! Ah! Jag kommer aldrig hinna ta mitt medkit. Jag har inga mats. Hinner inte ta mitt medkit. Så. Hur många är det kvar? Är det 8 kvar eller 4? Om jag sätter mig här så ser jag väl ingen mig. Jag tror inte det. Detta är typ kamouflage. Ja, kolla. Klart. Det fattas ju bara det att en varg skulle komma. Alltså. Det här är så löjligt. Animal Planet. App. Pallar inte. Ingen kill nu. Åh, vad jag är trött på det här med vargar och skit. Det är värre än Mauradors. På riktigt. Jag tycker man borde kunna välja om man vill. Ska kunna ta damage av dem. Ja, vad säger ni då? 5 pass kvar. Har jag några K-believers? Eller har alla gått hem? Känns typ som alla har gått hem. Eller? Okej. Okay. Så jag har noll mats. Noll mats, noll heals. Och alla har en pulse bow nu för tiden. Oh, nice. Nice. Ja, precis. Vad ville du? Achilles häl.
jag har tur. Jag har sån tur. Jag har sån tur. Jag har världens tur idag. Många är kvar. Åh, vad tur jag har. Fem kvar. Tre kvar. Vill jag verkligen slösa? Måste väl slösa dem, I guess. Många är det kvar? Det är tre kvar. Vad fan, kan ju vinna detta? Utan att jinxa något. Han hade lila pump. Ja, men jag får inte ta upp det. Oh my god, okej. Palla! Så. Är han kvar där uppe? Hur många... Alltså han kan väl inte ha så jättemånga... Alltså den stink är suger fan. Typ. Han kan väl inte ha så jättemycket skott kvar eller? Jag vill ha det droppet. Jag vill ha detta droppet. Eller vill jag det? Vad vill jag göra? Han tror jag är kvar där, va? Vill jag ta det? Vilket mät har jag? 800 mät. Han där uppe har hundratals skott på sin bow. Nej, det siktar båda på mig. Jag har ingen one shot. Jag kommer hamna i sånt underläge där. Alltså han här måste väl dra 30 skott minst snart. Åh, oh, nice. Den tar vi och de får jag använda, eller hur? Får jag använda dem? Det är movement, movement. Jag har typ inga mats. Fan. Hur många skott har han? Har de ändrat skottlimiten? Har man inte 30 skott? Alltså han har skjutit 3000 sådana stinkskott. Eller vad är problemet? 31. Alltså han måste ju ha lagt det. Alltså not gonna lie. Kolla, det är ju nu typ. Ja, precis. Ja, tog lite fall damage där. Nu är det så jävla kage, va? Alltså, det här måste vara ett skämt! Antalet skott. Det måste vara något skämt. Jag vinner, jag vinner. Det är så lätt alltså, det är så vi rullar på KBAB.
Miau! Oj, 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 oj. Där har vi det, allihopa. Där har vi det. Får bara luta linbanorna i Fortnite. Det går att vinna. Det gick ändå ganska lätt. Använde bara vapen från linbanorna. I alla fall, se detta på YouTube. Tumma upp videon och subscriba, så ses vi.